12-19, tabellen visar det ekonomiska resultatet för en hotellkedja. Som ni ser här, år 2007 har vi 8 miljoner kronor. 2008 gick de negativ. Oj, det var mycket. Och sen ännu mer. Då blev det ännu mer. Men 2010 det blev bättre. Frågan är, beräkna det sammanlagda resultatet år 2007 till 2010. Ska jag börja med A. A där. Så har vi 8. Addera med negativ 5. Addera med negativ 4. Addera med 12. Så har vi den här först. Har vi 8, subtraherar med 3. Och den har vi med 5 menade jag. 8, subtraherar med 5. Subtraherar med 4. Addera med 12. Därför de är olika. Så den här blir 3. Subtraherar med 4. Addera med 12. Och den här blir negativ 1. Addera med 12. Och det blir 11 då. Det var okej. De kunde ju ändå tjäna lite. 11 miljoner i alla fall. B. Så vi ser här 8. Resultatet betyder att jag får addera någonting. Så att min resultat blir 5 miljoner kronor. Det vill säga, det måste ha sjunkit med 13 miljoner för att få den här som resultat. Alltså förra årets resultat adderar man med den här årets resultat. Så får man den här resultat då, 2008. Så vi har, den har sjunkit med 13 miljoner. Det var mycket. C. Vad säger den? Hur ändrades resultatet från år 2008 till 2009? Så har vi negativ 5. Och den har sjunkit till negativ 4. Det betyder att de har ökat 1 miljon. Den har resultat som är negativ 4. Så det betyder att den har ökat med 1 miljon. Ska vi titta på det. Prognosen för år 2011 är att ökningen från 2010 ska bli hälften så stor som ökningen mellan 2009 och 2010. Vad är det ökningen? 2009 och 2010, hälften. Det betyder att vi har, ska vi titta först, 2009 och 2010. Resultat är 12 miljoner kronor. Det vill säga, från negativ 4, där är vi med 16 miljoner. Så blir det 12 miljoner. Den har ökat med 16 miljoner egentligen. Prognosen för år 2011 är att ökningen från 2010 ska bli hälften så stor som ökningen mellan 2009 och 2010. Så har vi, vad blir resultatet? Så har vi 12 miljarder miljoner. Adderad med hälften av den här. Hälften så stor som ökningen mellan 2009 och 2010. Det var 16. Det måste vara 8 miljoner. Så resultatet måste vara 20 miljoner. Det var prognosen.